al abuelo. Right for three. Idag blir det ju en lite udda film. Jag skulle egentligen haft min trådlösa mygga på mig, men den var inte laddad och jag känner att jag vill slänga ut filmen nu. Jag pallar inte vänta. Så jag hoppas ni hör vad jag säger, men jag tror att det ska funka. Jag vill väl mest göra denna filmen för att dels få er till att förstå lite varför det har dratt ut mycket med minikupon. Och dels för att varna er andra lite att man ska aldrig lita på någon om man inte har papper på saker och ting. Och det har jag försökt lära mig själv många gånger, och jag var på väg att göra rätt för mig denna gången, men jag snubblade på målsnart kan man väl säga. Det var så här att när jag flyttade hit här så jag tog denna lägenheten mycket för att hyresvärdarna som jag har, där är ett växthus här som tillhör den här fastigheten. Och när de hyrde ut det här så sa de att de ville jättegärna att den som hyrde använde växthuset och gör något roligt av det. Och de visste att jag var bilintresserad, så de tyckte att det var en strålande idé att jag kunde ha bilar där inne. Kanske inte just det mecka, men som förvaringen åtminstone. Däremot så har det ju medfört lite, det har blivit ett litet projekt för mig, för att det har liksom inte varit att bara köra in en bil där, utan det har varit, jag lägger in lite filmer och bilder här till er. Det har varit en stor betongkant, alltså en grund liksom till växthuset. Och för att få in en bil så var man tvungen att ta väck den här kanten. Vilket visade sig vara mycket svårare än vad jag och mina vänner trodde. Och med tanke på att jag har haft ett möte med mina hyresvärdar där vi gick igenom allting. Jag ville skriva papper den gången, men det var inga papper med. Så jag förlitade mig helt och hållet på att det här som var sagt skulle hållas. Och det som var sagt var att jag skulle kunna få använda det här så länge jag inte gjorde någon förtjänst på att använda stället. Där var ingen fungerande el, ingenting, så jag hade inte kunnat förbruka någon el heller. Så det hade varit ren förvaring. Och det vi kom överens om var att om jag inte lyckas bygga en ramp över den här kanten så måste vi ta väck kanten. Och det var alla med på liksom. Och skulle det vara att de vill att man skulle återställa den när man flyttar, så gjuter man upp en ny kant. Det är liksom inte hela världen. Men det visar ju sig att den här kanten då var mycket svårare att få väck än vad vi trodde. Det var jättetjock betong. Alltså det är väldigt mycket jobb nerlagt på det tydligen, och det är armerat hela vägen. Så det slutade med att för 2 veckor sedan ungefär så fixade min farsa så att han hyrde riktiga maskiner, riktiga Hilti-maskiner, både bilingsmaskin och stor jävla sån här motorkap för att kunna kapa. Min farsa la ju typ hela dagen på det här. Det tog väldigt lång tid. Och det har liksom, allt det här har liksom varit ett projekt. Jag har försökt hitta folk, jag har försökt lösa hur man ska fixa det. Allting har liksom tagit lite längre tid för mig nu när man bor på ett nytt ställe. Och inte känner riktigt lika mycket folk. Det tar allting längre tid. Så bara det har ju gjort att det har dratt ut med att hämta hem minin. För att jag inte haft någonstans att ställa minin. Så den har fått stå kvar i Älmhult. Jag är jättetacksam för att jag har haft Peter som har hjälpt mig. För utan honom så hade det liksom inte gått. Så han hjälpte mig för hem den. Men jag var ju tvungen att fixa något ställe och ha den stående under tiden. Eftersom att detta har dratt ut på tiden med det här med att få väck den här kanten. Så nu står den ju i ett tillfälligt garage så länge. Där den inte får stå egentligen särskilt länge. Och ja, då tänker man ju att vad gött. För nu har vi ju fått väck den här kanten. Det är ju guld i gröna skogar då. Det är bara att köra in minikupan då. Riktigt så enkelt var det tydligen inte, för
När jag trodde att det var liksom fixat och löst och började bli dags att rulla in mailen, så får jag ett samtal från ett okänt nummer. Jag brukar inte svara när jag får okända nummer, så jag skickade sms och frågade. Och då säger den här snubben då att det har med växthuset att göra. Jag kommer inte nämna någon namn, jag kommer inte hänga ut. Ni ska få höra lite av samtalet här, bara så att ni hör själva hur det är. För jag vill inte hamna i någon twist eller någonting. Alltså det är ingens fel det här egentligen. Eller jo, det är det, men jag tänker inte hänga ut någon. Jag tycker bara det är jäkligt tråkigt att det har blivit som det har blivit. Och när den här snubben ringer då, så visar det sig att han är något, ja men typ ett juridiskt ombud för mina hyresvärdar. Och ja, ni kommer få höra själva sen, men det han säger är att ja, jag förstår att du har blivit lovad att du ska kunna få använda växthuset, men det är inte aktuellt längre och de har inte tänkt igenom det här. Och det är jättetråkigt att det har blivit som det har blivit, men tyvärr kommer inte det gå att använda. Så, ja. Jag lägger in samtalet så får ni lyssna själva på vad ni tycker. Vad bra att du kunde ringa, ja. Ringa upp det. Jag blir lättare att förklara på telefonen, känner jag. Ja, ja, absolut. Mm. Jag är anhörig till dig. Okej. Okay. Jo, jag har fått till mig här att man har diskuterat eventuell förvaring av en bil i växthuset. Ja, det var ju... Ja. Och när man har pratat om det här, så jag tror att... jag inte riktigt har tänkt hela vägen när man har pratat om det här. För det kommer inte vara aktuellt att ha en bil där av för flera anledningar. Okej, okay, för detta är ju någonting som de faktiskt la fram när jag skulle hyra lägenheten. Det var ju deras, alltså de tryckte väldigt mycket på det här att de ville att man skulle använda växthuset, och de visste att jag var bilintresserad. Så därför sa de att det finns ju möjligheter till att kunna ha bilar där inne. Ja, jag har förstått att ni har pratat om det. Och de är ju angelägna om att det ska användas och så här. Men de har nog inte riktigt tänkt hela vägen kring försäkringar, kring hur fastigheten funkar och sådär. Så de var nog väldigt entusiastiska när det pratades om. Så det är ju olyckligt att de har pratat kring det utan att de har tänkt hela vägen egentligen. Jag har ju blivit lovad detta. Jag har flyttat 3,5 timme hemifrån och har en bil som har stått i Älmhult som jag nu har lagt jättemycket energi på att få hit. Så det, och den är liksom inte i körbart skick. Så... Det är inte helt lätt för mig att bara hitta något nytt nu liksom. Jag vet inte riktigt hur jag ska ställa mig till det. Nej, jag förstår att det blir problematiskt. Men en förvaringslösning i växthuset är ändå inte aktuell. Även om det har diskuterats tidigare, så kommer det inte fungera att ha den där. Men vad är det som gör att det inte funkar? Är det med det här med försäkringarna och grejer då eller? Det är en aspekt, det är flera aspekter. Det är där som det är brandsäkerhet, sen är det skicket och så är det lite hur det ser ut där inne. Och sen så är det elen, och det är flera faktorer. De har helt enkelt ändrat sig och tycker inte att det är någon bra idé. För grejen är att det kommer ju bara vara ren förvaring. Jag har liksom inga planer på att mecka eller någonting där ute, utan det kommer bara vara förvaring. Alltså ett vanligt kallgarage, alltså kallförvaring, ingenting annat. Så därför så kommer jag inte använda någon el, jag kommer inte använda någon värme, alltså ingenting sånt som kan göra att det skulle börja brinna eller kunna vara farligt på något vis. Ja, jag har vad du säger, och jag förstår att det inte är optimalt för dig och att det blir problematiskt att hitta någon annans förvaringslösning. Så då är frågan, om du hade placerat grejer i växthuset redan, eller hur det... Ja, där är ju delar till bilen som står där just nu. Delar till bilen. För jag tänker, de grejerna behöver ju komma därifrån på något sätt. Mm-hmm. Varför det då? För att du har hört vad jag har förklarat kanske, att det inte är aktuellt att ha bilen i växthuset. Men där är ingen bil. Där är grejer bara. Ja, nej, men det är inte aktuellt som förvaringsutrymme heller. Nej, men jag behöver nog veta mer liksom... Jag behöver ha lite mer fakta att gå på för att jag inte... Du behöver inte,
så här är det, Henrik. Du behöver inte ha någon mer fakta. Växthuset är inte en yta som du disponerar. Det är inte någon yta som du hyr. Det är jättetråkigt att man blir lovad när man flyttade hit. Ja, jag håller med. Jag förstår det. Det förstår jag. Och jag förstår att det blir problem. Så och det kanske jag skulle pratat med från första början, då låter det som. Det hade varit kanske optimalt om jag hade varit inkopplad så man hade kunnat fatta det. Men det är inte någon som har fattat några beslut. För då pratar jag heller med dig i fortsättningen eftersom att det verkar vara lättare att diskutera med dig. Ja, men det går absolut bra. Du har mitt nummer. Så det går utmärkt att ta det via mig. Men är du med delägare av fastigheten eller? Jag är inkopplad. Men det jag inte förstår, det är hur det skulle kunna vara liksom en fara för någon fastighet för att jag har en bil stående så. Jag vill bara ha någon typ av förklaring på det, känner jag. Ja, till att börja med så behöver du ingen förklaring. För det räcker. Jo, det behöver jag. Jo, det behöver jag faktiskt. Jag har rätt att få en förklaring eftersom att folk har lovat mig grejer. Juridiskt har du inga rätt att få det. Men det är försäkringsaspekter. Det är elaspekter. Och det är nyckeln av fastighet som inte du disponerar. Det är de grundfaktorerna. Och de har helt enkelt... Men då kan man inte säga redan från första början när jag är och kollar på lägenheten att här har vi ett växthus som vi gärna vill göra så att den som hyr fastigheten kan använda växthuset och bedriva en verksamhet där så att växthuset används och inte står och förfaller. Då kan man inte gå ut med och säga det första man gör när man träffar mig första gången. Nej, det är olyckligt att man har gjort så. Ja, där har ni fått höra en del av samtalet. Det var 15 minuter långt samtal, så jag har inte tagit med allt. Jag har tagit med det viktigaste. Och ni hör ju själva, den här killen, han är trevlig. Han vill inte bråka och jag respekterar dem som är raka, ärliga och säger som det är från början. Då blir det inte något tjafs liksom. Och jag förstod själv att jag har ingenting att komma med här. Jag har inga papper på någonting. Självklart kan jag inte komma någonstans juridiskt sett och... Det förstod jag redan från början att det här är ett dött lopp för min del. Det är jättetråkigt för vi hade liksom pratat om att vi skulle skriva papper. Men det är precis som att det drogs ut på det. Det var precis som att det var ingen som ville skriva några papper. Och ja, därav så har det ju blivit en jävla sits för mig. Jag står alltså med en Mini Cooper som jag har kört hem 4 timmar ifrån där jag bodde i princip. Och som står i ett garage där han egentligen inte får stå. Och nu har jag ingenstans att vara. Så ni kan förstå min frustration och min panik när det här samtalet kom. Jag har ansträngt mig så mycket för att lösa alla problem. Det har varit så mycket motgångar. Och när man väl tänker att, oh vad skönt, nu är man på rätt sida om den här jävla kanten liksom. Att det börjar liksom lösa sig. Men nej, då ska det komma nya problem. Och så har det väl alltid varit för mig i princip, så jag är inte förvånad. Men det blir lika jobbigt varenda jävla gång det blir så här. Och denna gången så kändes det som ett ganska, ganska jobbigt problem att lösa. Men jag kan säga så här mycket. Och ni kommer få hänga kvar och följa filmerna så kommer ni se. Ni kommer få se vad som händer. Jag kan bara säga att jag är sjukt tacksam för alla vänner som jag faktiskt har som försöker hjälpa mig. Jag förstår att det inte är lätt. Det är inte lätt när det kommer hit en förvirrad skåning och helt plötsligt ska ha en hjälp med en massa grejer. Jag förstår det. Men det är så det är i mitt liv. Jag stöter på problem hela tiden. Och vill det till att man har folk som ställer upp runt omkring. Och jag försöker ställa upp så mycket som möjligt tillbaka med det jag kan. Liksom. Man får försöka hjälpa varandra. Och jag är jättetacksam för att folk faktiskt hjälper mig. Jag kan säga så mycket som att jag satt hela kvällen efter det här samtalet. Jag bröt ihop lite ett tag, det ska jag ärligt säga. Jag tappade det helt och hållet. Men jag har lärt mig att nu för tiden så är det bättre att bara bita ihop och försöka ta tag i problemet direkt istället för att gräva ner sig. Så jag satte mig hela den här kvällen och ringde runt till alla som jag kunde tänka mig skulle kunna hjälpa mig. Jag kan väl säga så mycket som att det har löst sig till det bättre faktiskt. Det har löst sig så pass mycket och så pass smidigt så att nu kan jag kan ju faktiskt säga det nu. Nu kan jag lova att Mini kommer stå på Elmia till våren. Och det är helt sinnessjukt. Det
Jag kan inte förstå det. Så ibland så är det väl meningen att det ska gå lite åt helvete för att det ska bli de här bra lösningarna istället. Det kanske så här att det skulle blivit från början istället, men ja. Nu undrar ni såklart vad jag svamlar om, men det kommer ni få se om några filmer framöver. Jag kommer inte avslöja den nu, utan jag kommer hålla lite på det. Men jag kan säga att det finns en person som har räddat mig något sjukt mycket. Och jag är så jävla tacksam för utan den här personen så... jag vet inte. Jag hade nog fan... minen hade nog fått stå alltså. För att jag hade inte haft någonstans att ha den. Och det hade väl blivit att man hade fått en sån här vinterförvaring där man inte ens får mecka liksom. Och det hade inte blivit någon mini då till 2022. Tack vare den här personen så kommer det bli en rullande bil 2022. Och jag vågar egentligen inte riktigt hoppas på det ännu, men jag vet om att det kommer bli så. Och jag är jävligt tacksam över det. Så det jag vill ha sagt med den här filmen var väl mest att hur mycket man än vill kunna lita på människor så tyvärr kan man inte göra det. Det är jättetråkigt. Jag blev lovad att jag skulle få använda den här ytan. Men det sket sig, tydligen. Eftersom jag inte har några papper så kan jag inte komma någonstans med det. Så nu bor jag i en lägenhet som, alltså jag ska absolut inte klaga. Det är jättebra läge, jag har egen uteplats, jag har inga grannar, alltså det är jättebra så. Men jag kan tycka att hyran är lite för hög. Jag tog den här lägenheten för att jag tänkte att då behöver inte jag hyra något garage. Nu kommer jag få behöva leta något nytt till nästa vinter. Så är det någon runt om, ja någonstans i Östergötland i närheten av Linköping, Vadstena, Motala. Jag kan tänka mig att sträcka mig bort mot Tranås och ner på det hållet också. Så är det någon som har ett garage. Som inte vill ha några miljoner för att hyra ut det eller liksom låta mig använda det. Så får ni jättegärna höra av er för jag kommer behöva kolla upp detta redan nu. Liksom, så att inte jag står till vintern sen och inte har någonstans att ställa minin. Det blir väl kanske inte några jätteprojekt på minin till nästa vinter. Om allting går som det ska denna vintern. Men jag vill ändå kunna komma åt och mecka lite. Och det får gärna vara ström och liksom belysning. Så är det någon som har så får ni jättegärna höra av er. För då är jag definitivt intresserad. För att jag vill inte att det ska bli så här igen. Då är det bättre att lösa det nu så snabbt som möjligt. Det var väl det jag hade att säga. Så nu kanske ni förstår varför det inte har varit så lätt. Liksom jag har flyttat. Jag har inte haft någonstans riktigt att ställa bilen. Där jag tänkte ställa bilen har det varit projekt för att lösa och få in bilen. Och när jag väl tror att jag har löst det så går det åt helvete det också. Så nu hoppas jag att ni förstår att det har inte funnits någon chans för mig att fixa någonting på minin överhuvudtaget. Så nu kan ni förstå. Och det är därför det är lite frustrerande ibland när man får frågor. Hur går det med minin? Varför händer det inte med någonting med minin? Ja, jag önskar att folk som faktiskt vill ha reda på frågor faktiskt hade kunnat följa min kanal lite. För följer man min kanal så håller man sig uppdaterad. Då får man reda på vad som händer. Men det vill också till att man kollar på varje film då. För ibland så bakar jag in lite nyheter och vad som händer i kanske en annan film. För att jag vill inte göra såna här separata filmer egentligen. För att det blir tråkigt att lyssna på. Då är det bättre att baka in det i andra filmer. Så att man får med lite tråkigt och lite roligt samtidigt. Men då måste man kolla hela filmerna. Då får man liksom inte missa någonting. Då får man kolla från början till slut. Och det är det jag vill. Så det är jättekul att folk hör av sig och faktiskt frågar hur det går med minin. Men alla svaren finns på min kanal. Så vill man ha svar på vissa frågor så finns det i mina filmer. Om man bara faktiskt sätter sig ner och kollar och faktiskt följer mina filmer. Så det kan vara någonting att tänka på liksom att... För jag kan inte svara på alla separata frågor. Det blir liksom varje person som ställer den här frågan. Det blir en massa extra jobb för mig att sitta och försöka skriva ihop något vettigt om hur det faktiskt går med minin. För det är inte så lätt att förklara det i text liksom. Varför och hur och så här. Utan då hade det varit mycket smidigare om alla kollade på mina filmer. Då hade man sparat den tiden. För att jag får jättemycket frågor varje dag. Jag har jättemycket folk som har avsett till mig varje dag. Och det är inte alltid lätt att svara på allting. Jag försöker lägga så mycket tid som möjligt på att svara på allting. Men det är inte alltid lätt. Och det är lite därför jag har min kanal. För att följer man den så får man reda på allting. Vi kanske får köra en Q&A då. Nu framöver. Ni kan ju kommentera här nere vad ni tycker om det. Ska vi köra en Q&A så kan vi få uppdatera allting. Och sammanfatta allting som har hänt senaste tiden. Kanske man får ha de här Q&A på kanalen för att sammanfatta allting. Och för att folk ska liksom komma i fas med vad som händer i mitt liv. För det,
Det är knappt så att jag själv hänger med ibland. Det händer lite mycket hela tiden. Ja, jag kan väl bara säga att det har hänt jättemycket senaste halvåret. Så jag förstår att inte alla hänger med. Det är inte så lätt. Ni måste komma till Elmia 2022. Alltså det kommer vara sjukt. Jag kan säga att jag har redan en plats färdig. Så det behöver ni inte heller liksom kommentera. Ja, men hur kommer du in där? Ja, men jag har en plats färdig redan. Jag vet inte om jag kan avslöja ännu vad det är. Men jag kan säga att jag har en monter färdig redan. Jag har en plats på Elmia färdig. Så jag kommer att stå där. Så länge bilen bara blir färdig, vilket den kommer att bli, så kommer jag att stå på Elmia. Och det kommer kännas helt sjukt. Det är liksom en barndomsdröm som går i uppfyllelse. Och det, nu kan jag liksom slappna av lite och känna att mening kommer att bli så sjukt bra. Den kommer att bli bättre än vad jag tänkte mig från början. Nej, nu ska jag sluta babbla. Men 2022 Elmia, det får ni inte missa. Och ni måste följa med på den här resan nu. För nu kommer det hända coola grejer med meningen. Alltså. Nu kommer ni få se hur man ska göra. Inte något jävla bunnameck och hattande fram och tillbaka, utan nu blir det redigt från början. Nu kommer det bli bra. Jag har insett att jag ska inte bygga bil. I alla fall inte i den skalan som minin har varit. För det, alltså jag har tagit på mig för mycket grejer samtidigt. Jag har börjat i fel ände och sen så helt plötsligt har jag varit överallt på den här bilen. Så jag har gjort alla fel man kan göra när man kommer till att bygga bil. Och det kommer ni kommer förstå det sen när ni följer filmerna. Så det kan vara nyttigt för er också att kolla liksom hur man inte ska göra när man ska bygga en utställningsbil. Jag får börja om och göra rätt liksom, helt enkelt. Och börja i rätt ände så kommer detta bli skitbra. Och det kommer bli Sveriges fetaste minicup. Och det är utan tvekan. No doubt. Det finns ingen annan som kommer vara fetare än denna. Ni får väl ha det som mål, ni andra som ska bygga minikuper. Så ska jag göra allting för att försöka behålla den platsen. För det här ska vara, ja, så enligt mig är det i alla fall. Sen får folk tycka vad de vill. Men det kommer vara Sveriges fetaste minikuper. Så är det bara. Det finns ingen annan som kan, nej, det finns ingen annan som kommer kunna slå mig upp fingrarna då. För den kommer bli helt sinnessjuk när den är färdig. Och det kan jag lova. Det kan jag definitivt lova. Så all min tid, alla pengar, de pengarna som krävs och behövs, kommer jag lägga på att få ihop det här nu. Så det kommer att bli mycket mini framöver. Men nu ska jag sluta babbla, nu har jag babblat jättemycket. Men nu vet ni hur läget är och vad som har hänt och allting. Så glöm inte att följa kanalen, så kommer ni inte missa någonting. Så blir det lite minikup och filmer framöver. Så ses vi då. Tack för att ni kollade. Glöm inte prenumerera. Tänk om jag hade kunnat vara 10 000 prenumeranter till Elmia. Det hade varit häftigt. Så det kan vi få som mål. För det hade inte varit omöjligt, tänker jag. Så glöm inte prenumerera. Så hörs vi nästa gång. Ha det gött då. In fact, both local San Francisco papers are investing a lot of money to try and get a service just like that started. Science editor Steve Newman reports on one person already using the brand new system.